Välkommen in bakom kulisserna. Här bygger vi TV:s nya simhall. Det här projektet har man började man prata om redan 2010-2011. Men produktionen, den kom igång mars-april 2020. Det kommer väl vara större simhallen än vi har haft tidigare. Det finns ju familjebad för familjer och små barn. Sen har vi multibassänger med höj- och sänkbara bottnar. Två stycken. Sen har vi det här 50 meters bassängen också för lite större motionssim och tävlingssim då. Längst ner i huset har vi en gym. Det finns en servering för de som vill fika, äta. Nej, men jag ser fram emot den dagen vi kan faktiskt släppa in Täbyborna i simhallen så de kan nyttja den här anläggningen. Och att ska locka till flera besökare, det ser jag fram emot den dagen.